We're the Camels. There we go.
tror vi tar några minuter paus här. Can we go up here? Okay, you're on. Nästa nummer på den här, i den här kavalkaden är ett nummer som heter Digga Digga Do. Det är ett gammalt känt nummer som är många orkestrar som har spelat in, och här är då vår version, Digga Digga Do. Thank you.
Tack så mycket, det var digga digga då. Och vi ber att få vår sångerska, eller en sångerska som ofta har sjungit med oss, Marit Elström, upp på scenen. Hon har hjälpt oss med några melodier på plattan. Och den första melodin kommer här, If You Were Mine, heter det. Marit Elström! Thank you.
Fortsätt med them their eyes. Them their eyes. Thank you.
dessa två låtar. Hon kommer tillbaka om en stund när hon vilat stämbanden en smula. Det var alltså Then There Eyes, den andra låten här. Och vi fortsätter nu med titel på vår förra CD på skivmärket Fantastic. Drop Me Off in Harlem. Det blir den fullständiga versionen. På förra plattan så blev det bara ett chorus, men nu kommer den hela versionen. Och den heter alltså Drop Me Off in Harlem. Drop Me Off in Harlem. Jag ska säga några ord också vilka fler som har varit inblandade här i den här produktionen. Det är alltså Harlem Jazz Camels, det är vi som står här då, som ni förstår. Och vi har Gert Pankrans här som har varit behjälplig med ljudet. Och bidraget Fantastic och Anders Öhman och Gunnel Gustafsson som sitter där, som har någon en förbindelselänk mellan oss och Anders Öhman och Gert Pankrans. Nästa nummer blir ett Ellington-nummer som heter Rexatious. Rexatious syftar på Rex Stewart som spelade cornett med Ellington i många år. Och är det en cornett du har där, Bent? Han har en riktig cornett i handen. En amerikansk cornett. Rexatious. Thank you.
Ja, vi väntar på en trummis här. Jag ska inte berätta en rolig historia under tiden. Guess, inte här. Men han kommer alldeles strax. För att vara riktigt underhållande nu under denna paus så kan jag nämna vilka vi är. Att det blir show här. Ben Persson här, han spelar alltså trumpet och kornett. Men jag sa och kornett, för tillfället kornett. Alltså i nästa låt kornett. Stefan Lindstein, där borta. Akta för att säga Lindstein, det tycker han inte om. Han är av norsk börd, det heter alltså Lindstein. Var det fel? Nej, det låter bra i alla fall. Stefan Lindstein, och vi har Klasse Brodde här. Han spelar barytonsax, han spelar tenorsax och klarinett har han i ön där någonstans. Basax vet jag inte. Har du en basax? Det har du. Ja, vi har Göran Eriksson här, altsax. Och Sigge Dellert, alltså som kommer om en liten stund. Vi har Lasse Lindbäck på bas. Och Göran Sakewski där, om man reser sig så kanske man skymtar några gitarr och banjo. Och Ulf Lindberg undertecknat piano. Ja. Den här lilla utvalda publiken får faktiskt uppleva någonting ganska unikt. Det är en avmikrofoniserad orkester. Det är nämligen så här att det ni hör är precis som de låter. Och det var väl något utav motivet när vi gjorde den här inspelningen. Så kunde de göra såna här inspelningar för 60-70 år sedan så vore det 17 inte vi skulle göra det idag. Så faktum är att den här skivan när nu får besitta den, eller besittning utav den. Så lyssna noga, för det är precis så autentiskt som det verkligen låter. Det har tagit mig nästan 40 år att komma dit. Det är faktiskt bara två mikrofoner, ett vänsteröra och ett högeröra, som de här gossarna spelat in. Och under inspelningstillfället så satte vi precis på klassiskt manér plåsterlappar i golvet så de visste var de skulle stå framför mikrofonen. När det var ensemblespel respektive solospel. Och ni som hör skivan sen så märker ni hur nästan tredimensionellt ljudbilden är. Ni kan alltså se i ljudbilden var de står och när de kommer fram och solar. Och det som Ben sa, äntligen har vi hittat det här. Eftersom normen finns just i den epoken man gjorde inspelningar på 20-30-talet, var bara en mikrofon. Och det är märkligt när man lyssnar på de skivorna idag hur fantastiskt fint mixade de är. Därför att musikerna mixade själva. Och med risk för att bli av med mitt eget yrke så har jag nu utmanat mig själv med att ställa bara två mickar. Nu, varsågod, nu är det musikerna som står för mixningen, inte jag. Så att jag har ett ordspråk som säger, please give the music back to the musicians. Det har varit lite väldigt mycket teknik när man sätter mikrofoner överallt. Och det verkar nästan som att man tror att ju mer mikrofoner ju bättre ljud. Men det är alltså inte sant. Det vill säga, det som är osant har idag blivit sant. Många som kommer in och säger att man har inga mikrofoner, ja, då är det ett dåligt ljud. Det är alltså normen jag försöker komma tillbaka till. Hur låter instrumenten egentligen? Och det är precis det där. Och det här är nog första gången på de snart 40 år jag har hållit på med att äntligen ha hittat tillbaka till ursprunget. Så jag vill säga att cirkeln är sluten. Och kan vi sprida det här att även musiken måste få finnas på sina villkor, inte på de tekniska villkoren. Så tror jag att jag har gett, ska vi säga, traditionen tillbaka till musiken. Och det som jag ser, när jag ser de här gossarna, det är alltså inga duvungar direkt. Det tar lika lång tid att lära sig spela ett instrument på det här sättet. Som ni hör när de solar så är det som varje instrument håller ett litet tal. Och så blir jag supporter utav de andra instrumenten. Det är alltså en musikform som inte finns någon annanstans än jazz. Och när Bent blir riktigt i tagen och håller sånt där fantastiskt tal som sker ibland när man får feelingen uppbackad utav stämmorna bakom. Det är en musikform som är fullständigt unik till skillnad från allting som är då så artificiellt idag. Så jag hoppas, och jag känner och jag tror rättare sagt på en självsanering att den här musiken kan man inte dölja hur länge som helst, den talar genom sin egen kvalitet.
Så att kvaliteten tror jag kommer att bryta nya vägar till en ny generation som aldrig hört den här musiken. Men att se den här utan mikrofoner och uppleva det helt autentiskt, det tror jag är väldigt viktigt för musiken. Det är alltså normen, hur låter instrumenten egentligen. När ni ser tv-framträdare idag så sitter en mikrofon praktiskt taget i varje instrument i klockstycket. Jag brukar säga, men det är väl ingen människa som stoppar ner örat i en saxofon när han spelar. Så där får man en förvrängd ljudbild. Och nu har alltså en hel generation, flera generationer har fått den här förvrängda ljudbilden så länge så att de tror att det är det så ska det låta. Så när du kommer ut och hör en levande orkester så konstigt det låter, men det låter rätt någonstans. Och det är meningen med den här skivan. Har trumsen kommit tillbaka hem? Sprang han hem till Hagsätra hem där trumkinnarna? Ja, det kan vi göra då. Jag har inte de här mickarna med mig, men vi har ett geni här i stan som heter Didrik Dier. Som är något utav en volontär, ska jag säga, revolutionär med eller mindre. Han lyssnade också på gamla skivor och fascinerades av det här ljudet som fanns på dem. Så tittade han på bilder och såg de här gamla mikrofonerna som fanns. Han då är ansvarig för den. Var det, ja, eller transkriberat kanske man ska säga, om man ska vara riktigt ärlig. Men ja, det behöver man inte vara jämt. Rick Sages. Det blir en hel del Ellington-musik här och som ni förstår tycker vi mycket om Ellington, speciellt hans småbandsjazz från 30-talet. Nästa nummer är också skrivet av Duke Ellington och medarbetare som det ofta var frågan om. Det heter Black Butterfly.
sir. Det var Black Butterfly och vi fortsätter med ytterligare ett Ellington-nummer som heter Downtown Uproar. Thank you.
Tack så mycket. Det var Downtown Uproar. Vi ber att få sångerskan Marit Elström upp här på scenen. Ett par nummer för en liten paus vi tänker ta så småningom. Det första numret här som Marit sjunger heter Bewitched, eller för häxan, för trollan. I couldn't sleep and would
Ja, det var Bewitched och nu kommer någonting hämta från Billie Holiday's repertoar. Det är ett nummer som heter What a Moon, What a Night, What a Boy. Tackar Marit Elström här för de här sånginslagen Bewitched och What a Night, What a Moon, What a Boy, och orkestern i övrigt tar en kort paus här för munter samvaro med de övriga gästerna. Stefan Lindstein, vi ska spela. Och vi startar med ett nummer hämtat ur Louis Armstrongs repertoar, arrangerat av vår trumpetare Ben Persson där. Och numret heter So Little Time. Thank you.
Tack så mycket, det var So Little Time. Marit Elström, sångerska, med en del nummer på den nya CD:n. Blue Interlude kommer att sjunga här i några nummer, varav vilka det första är It's Too Hot for Words. It's too hot for words. Nu kommer en känd Ellington-melodi här som heter Do Nothing Till You Hear From Me. Thank you.
head. Do nothing till I can hear from me. At least consider our romance. If you should take the words of others you heard, my heaven got a chance. True. Ström vilar så här under ytterligare några Ellington-nummer. Det första av dem heter Stompy Jones. Klass Brodda här påstår att Stompy Jones var Ellingtons bekänt. Jag vet inte hur farligt som är det, men han kanske kan berätta i nästa paus eller efter föreställningens slut. Hur det är med det, men låten heter i alla fall Stompy Jones. Thank you.
klassiker här, utförd framför andra av Klasse Brodda här på klarinett och bariton, om man vill köra i det här numret som heter Sophisticated Lady. Och sen följer någonting som heter Hodge Podge i direkt anslutning till det. Sophisticated Lady och sen Hodge Podge. Thank you.
Tack så mycket, det var Sophisticated Lady of Hodgepodge. Ja, vi närkar slutet av denna session som alltså presenterar en CD på märket Fantastic. Och den CD:n heter Blue Interlude. Men det här senaste numret, eller sista numret vi spelade, Hodgepodge, det var hämtat på en tidigare CD på Fantastic som också finns tillgänglig på i alla välsorterade skivaffärer. Vi avslutar med två nummer och vi ber Marit Elström komma fram och sjunga i två avslutande nummer som heter I got the right to sing the blues och I'll get by. Thank you.
Vi är framme vid kvällens sista melodi. Den kom inte med på skivan, den kanske kommer på nästa CD här. Den heter i alla fall I'll Get By, en gammal fin 30-talsklassiker. I'll Get By. Tacka för oss och vi är glada att ni kom hit ikväll och vill lyssna på de här låtarna ur Harlem Jazz Camels nya CD Blue Interlude. Vi slutar som vi börjar med någonting som heter Blue Interlude.
detta lilla exklusiva publik. Ni har alltså upplevt the recover of hälsojazz, som vi kallar det för. Jag menar, kan man inte spela den här jazzen så kan man inte spela någon jazz alls, för det var här det började. Och jag har alltid irriterat mig på när man presenterar jazzmusiker, så börjar man alltid med ett kompet sist. Därför ska vi ha en kompet först. Sing it, Ellet! Trummor! Lars Lindbäck, bas. Och naturligtvis nästan omöjlig i så här sammanhang att inte ha med Göran Stakewski. Och Rika Banjo. Och i alla hälsoorkestrar behövs det en doktor. Ja. Magnifika blåset. Och där vet jag inte vem man ska ta först, för de är lika viktiga. Men bland annat med saxarna här så undrar vi inte Göran Eriksson borde få en stor applåd. En sax klipper inte ensam. Jag visar er Claes Brodda som är yngst i gänget och spelar denna fantastiska såväl tenor som baryton och klarinett. Så har vi fått ett nytt namn i det här gänget. Det här sammanhanget som jag har inte sett så många gånger, men det här var en fantastisk upplevelse att höra. Nu måste jag titta här, det är med Alzheimer lär man sig aldrig nämligen. Nämligen Stefan Lindstein på trombon. Men Alzheimer slår inte igen överallt, utan Bent Persson på trompet. Som jag följt många år i kustbandet. Det är som sagt synd att inte fulla hus, men jag lovar er, man kan inte lura kvaliteten hur länge som helst och här kommer tillbaka. Och ni som är nu är lyckliga att ha den här skivan, så lyssna på den noga och sprid den, för det här är verkligen hälsojazz. Eller som vi säger, jazz is fantastic. Skivmärket är alltså fantastic. Det kunde heta Sonora en gång i tiden, men det är lika viktigt. Och jazz is fantastic, det har jag verkligen märkt ikväll. Tack snälla Gossa för detta. Och tack publiken. Tack så mycket. Ja, jag ber att få tacka Gert Palmkrantz också, utan vilken denna inspelning naturligtvis hade stannat inom en väldigt liten krets. Men nu... Ja, tack så mycket. Melodier som du dår, de kommer ju på Sonora. Ja, vad ska vi hitta på? Detta typiska manschauvinistiska samhälle, vi har ju glömt att ge en stor hand till man.